Nej, men vi har ju den lyxen och har det så nära, och vi har trivs väldigt bra här uppe förut när vi varit här, och så har vi fina träningsmöjligheter och lite kul grejer som cykel och sånt vid sidan av också, så det är ett självklart val på många sätt. Nu är vi inne i en riktigt hård träningsperiod och kör ner oss ordentligt, så vi får se lite var vi ligger. Än så länge så är det mer kötta än hjärna, så får vi se hur vi ligger till senare.